Sjöfarten handlar kvällens avsnitt i serien Uppfinnare, upptäckare. Den trådlösa telegrafin. Det här var ofta det enda som fanns kvar av ett fartyg i sjönöd före Marconi, fram till slutet av 1800-talet. En total tystnad rådde i etern. Snabb hjälp hade möjligen kunnat tillkallas med hjälp av kabeln som var ansluten till telegrafstationernas nät, men den låg på botten. Texter och siffror sändes som morsetecken, där varje bokstav består av en kombination av korta och långa elektriska impulser. Ett på den tiden naturligt kommunikationssystem. Men inom några år fick kabeln allvarlig konkurrens från etern. Och den som främst utvecklade den trådlösa telegrafin, det var Guglielmo Marconi. Anledningen till att det ser ut som om vi sitter här och gungar, det beror på att vi låtsas att vi är i gnisthytten på en stor båt, men det är vi inte alls, utan vi är i en uppbyggd modell kan man säga av en gnisthytt på Telemuseum i Stockholm, eller hur Svante Geggen? Ja, just det. Den är alldeles autentisk denna. Ja, föremålen är autentiska i alla fall, och gnistradiostationen, den är från Marconis. Med en Marconi-station 1912. Mm. Varför heter det gnisthytt? Ja, det sprutade gnistor här inne i en apparat som är roterande gnistor i. Det var den som sände iväg det, de här vågorna? Ja, den som gör vågorna. Genererar vågor så småningom. Mm. Var någonstans fanns det såna här hytter? Ja, i större krigsfartyg framförallt. Det var ju de här pansarskeppens tid vid sekelskiftet, och det var också på de stora oceanångarna. Och Marconi-systemet, det hade man just på engelska och amerikanska och fartyg. Ja, så den här kan ha suttit i... Titanic till exempel hade den här typen av utrustning. Mm. Om vi återgår till Marconi, så anser du att han... Kan man säga att han uppfann telegrafin? Ja, han utvecklade den, och han tog ju vara på samtida vetenskapsmäns upptäckter. Mm. Så han sammanställde mycket av det som redan fanns? Ja, just det. Han sammanställde deras upptäckter och vidare bearbetade det. Mm. Men det gjorde han inte i Italien därifrån han kom? Nej, han verkade i England, och han kunde engelska nämligen på grund av sin mamma som var irländska. Mm. Så han flyttade till England och utvecklade sin telegraf där istället? Ja, just det. Där fick han betydligt mer stöd. Ja, och engelsmännen insåg väl vilken nytta det skulle komma att bli för just fartyg. Och England är ju en stor sjöfararnation. Mm, för det var det stora området som telegrafin användes inom först sjöfarten. Den trådlösa telegrafin, ja. Mm. Och hur nu detta gick till, det får vi se här. En gnista hoppar över från en trådända till en annan. Den utsänder elektromagnetisk strålning som ger upphov till en gnista i mottagarens luftgap. Vågorna utbreder sig i alla riktningar som ljuset. Det här utforskade Heinrich Hertz. Vid samma tid experimenterade ryssen Alexander Popov med atmosfärisk elektricitet. Han utvecklade stavantennen för sin åskvarnare. Fransmannen Edouard Branly uppfann den första mottagaren, kallad koherer. En radiovåg gjorde små metallspån i ett rör ledande och slöt mottagarens strömkrets. Marconi installerade en hammare som spred ut spånen igen så att de kunde reagera på nya impulser. Han arbetade intensivt och målmedvetet i övervåningen på föräldrarnas villa. Fadern tyckte att han kastade bort sin tid på hjärnspöken, men modern trodde på honom och bar till och med upp maten till laboratoriet. Efter 2 år fick han en klocka att ringa på 9 meters avstånd och överförde morsetecken med en kvadratisk plåtantenn. Den ersatte han snart med en trådantenn som han hängde upp i trädgården för att överbrygga större avstånd med längre vågor.
Han upptäckte att jordning ökade räckvidden till flera hundra meter. Nu ville han försöka skicka sina signaler längre än han hade optisk sikt. Hans bror hade geväret med sig. Ett skott skulle signalera att försöket lyckats. En medhjälpare bar mottagare. De gick 2,5 kilometer. På bordet stod hans beprövade utrustning, telegrafnyckel, gnistkulor, induktor, batteri. Han använde samma sorts antenn för sändning som för mottagning. Med telegrafnyckeln gav han 3 korta strömimpulser. De gav upphov till 3 gnistor som skapade radiovåg. Incredibile! Funziona! Mamma mia! Det magnifika resultatet. Hans signaler går genom skogar, väggar, genom natt och dimma, över sjöar och berg, osynliga och hemlighetsfulla. Efter detta gjordes många försök att förklara detta fenomen som människans sinnen inte kan uppfatta. Strömmen sätter elektronerna i antennen i svängning och de sänder ut elektromagnetisk strålning. Intresset var litet i Italien, men i England med dess stora flotta fanns en marknad för uppfinningen. Inte ens postens skeptiska ingenjörer kunde upptäcka några trick. Med antenner som hängde i drakar fick Marconi en räckvidd på 15 kilometer och sände de första telegrammen. Nu vaknade den italienske kungens intresse och han ville träffa 24-åringen. Efter det utrustades de första italienska krigsskeppen med hans apparater. Frekvensspektrumet var fortfarande mycket brett, men det räckte för att tillkalla hjälp. Fartyg med Marconi-radio ansågs vara säkrare än andra. Det svåraste problemet började bli att uppfatta ett visst meddelande i kakofonin i etern. Utrustningen förbättrades ständigt och man kunde till slut göra en mer exakt frekvensavstämning. Marconi hyrde inte bara ut apparaterna utan även telegrafisten, ett nytt yrke. Hans enda villkor var att man fick ha kontakt endast med hans egna stationer, ett monopol alltså. Han hade 800 abonnenter. Genom historiens första efterspaning via radio greps mördaren Dr. Crichton när han flydde till Amerika. Vid Titanics undergång blev 700 passagerare räddade. Tack vare telegrafistens nödsignal. Efter det kom man överens om allmänna nödfrekvenser. I en karikatyr friköper Marconi skeppsbrutna från havsguden. Redan 11 år tidigare hade han förberett sitt försök att sända över Atlanten. Han byggde i hemlighet världens då största radiostation på den irländska ön Poldhu. Byggtid 1 år. Vinterstormar förstörde antennen. Men sen meddelade han att klockan 12.30 hördes svaga signaler som sänds 350 mil tvärs över Atlanten. Alle 12.30, ecco giungere al mio orecchio debolmente i segnali che venivano lanciati nello spazio dalla stazione di Poldhu sull'altra sponda dell'oceano. I hans dagbok finns bara frekvenser och knappt läsbara tider för mottagning. Anteckningar om en sensationell framgång som gav honom rätt mot dem som hävdat att vågorna bara skulle försvinna ut i världsrymden. Vågorna med en våglängd av 1 till 10 kilometer strålar ut mellan jonosfären och jorden. Jordens ledningsförmåga gör att de följer jordytans krökning. Den tyska stationen Nauen blev snart världens största station.
En sån 30-talsanläggning var lämpad för rundradiosändningar. Då måste man till radiovågen, bärvågen, foga språkets och musikens komplicerade svängningar. Förutsättningar för det var dioden och senare trioden, förstadier till transistorn. Den här första beskrivningen gjorde den engelske professorn Fleming. Den grundar sig på glödlampan. Han ville göra radiosignalerna synliga eftersom han hörde illa. Då upptäckte han principen för förstärkaren och likriktaren. Marconi började genast använda rör. Han hör till BBCs grundare. Här är ett avsnitt från den första sändningen med primadonnan Nellie Melba. När Vatikanstatens radiosändningar började och påven frågade hur det hela fungerade, svarade Marconi: "Det borde ni veta bättre. Ni är närmare Gud. Jag vet inte." Under senare år vistades han helst på sin jakt Elettra. Han hade byggt om den till ett flytande laboratorium och utforskade rastlöst radarstrålarna och framförallt kortvågen med dess oförklarligt stora räckvidd. Han kunde inte veta att den dels utbreds längs marken, dels reflekteras av jonosfären. Det här elektriskt laddade skiktet, 10-40 mil över jorden, reflekterar bara vågor med en längd av 10-100 meter. Mellan mark och rymdvågen ligger ett område dit inga vågor når. Ibland reflekteras dessa vågor inom jonosfären, utan att någon effekt förloras ut i rymden, reflekteras de då i idealfallet runt hela jorden med ljusets hastighet, 7 varv per sekund. De breder ut sig i alla riktningar. Därmed var Marconis vision om ett världsomspännande radionät förverkligad. Marconi förkropp total tystnad rådde i etern. Snabb hjälp hade möjligen kunnat tillkallas med hjälp av kabeln som var ansluten till telegrafstationernas nät, men den låg på botten. Texter och siffror sändes som morsetecken där varje bokstav består av en kombination av kort. Farten handlar kvällens avsnitt i serien Uppfinnare, upptäckare. Den trådlösa telegrafin. Det här var ofta det enda som fanns kvar av ett fartyg i sjönöd före Marconi, fram till slutet av 1800-talet. Anledningen till att det ser ut som om vi sitter här och gungar, det beror på att vi låtsas att vi är i gnisthytten på en stor båt, men det är vi inte alls, utan vi är i en uppbyggd modell kan man säga av en gnisthytt på Telemuseum i Stockholm, eller hur Svante Geggen? Ja, just det. Den är alldeles autentisk denna. Ja, föremålen är autentiska i alla fall, och gnistradiostationen, den är från Marconis, med en Marconi-station. Korta och långa elektriska impulser. Ett på den tiden naturligt kommunikationssystem. Men inom några år fick kabeln allvarlig konkurrens från etern. Och den som främst utvecklade den trådlösa telegrafin, det var Guglielmo Marconi. 112. Mm. Varför heter det gnisthytt? Ja, det sprutade gnistor här inne i en apparat som är roterande gnistor i. Det var den som sände iväg det, de här vågorna? Ja, den som gör vågorna. Genererar vågor så småningom. Mm. Var någonstans fanns det såna här hytter? Ja, i större krigsfartyg framförallt. Det var ju de här pansarskeppens tid vid sekelskiftet.